därför jag tyckte att det har varit konstigt att de inte har kunnat gå samman. De borde ha tillräckligt mycket av gemensamma intressen för att ha en bas. En gång efter de här fredsavtalen 1996 kunde man samlas vid ett tillfälle, och därefter, jag klarar inte att få fram namn på någon enda organisation som kan vara representativ för alla maya-indianerna. De har sina etniska grupper. Jag frågar ideligen, just eftersom jag är intresserad av ämnet här, så jag frågar ideligen om det nu finns, och det är ingen som riktigt, jag säger ibland till maya-indianerna själva att, var det inte Kissinger som någon gång sa att han ville ringa till Europa, vad har Europa för telefonnummer? Jag säger till maya-indianerna ungefär samma sak, tänk er att den regering ni har idag eller imorgon bitti faktiskt vill ha kontakt med er och hjälpa situationen för er. Vilket nummer ska regeringen ringa? Och de medger ju då att det finns liksom ingen riktigt att kontakta. Men jag försöker lite stimulera dem utan att vara politiskt revolutionär, så liksom tycker jag att det är så synd att de inte klarar att koordinera sig. De borde, om inte annat, sådana här grundläggande saker som att få papper på de jordtäppor de äger och allt det där. Det brukar ju vara en av de mest grundläggande sakerna. Det är ett jätteproblem i Guatemala, tycker jag. Jag vet inte om det finns någon svensk som har varit intresserad att studera den spanska dialekt och uttryck som är typiska för Guatemala. Det har jag inte hört någonting alls om. Själv tycker jag att man talar en, så vet jag förstår, vacker spanska i Guatemala, men jag vet ju att det är Colombia som man säger att man är Latinamerikas Aten i Bogotá. Men spanska språkets variation, nej, jag vet ingen som har forskat eller gjort någonting av det. Men däremot den här andra saken som den här Cedro själv talade om, jag envisas där med att det där med kulturskillnader mellan svenskar eller europeer å ena sidan och latinamerikaner generellt, kanske guatemalaner också. Det tycker jag är någonting som man bör passa på att bry sig om och lära sig av. När jag kom till min arbetsplats i Guatemala så fanns det en sekreterare på arbetsplatsen som hade varit där i 25 år, en guatemalanska. Och jag sa till henne att säkert har det kommit massor med svenskar genom åren här hit och gjort en massa protokollära fel. Du kanske har behövt ringa upp och be om ursäkt av våra vägnar. Vi visste inte att man gör si och så och allt det där. Så jag sa, kan du inte försöka tänka igenom det här? Vi träffas om 2 veckor och tar kaffe alla tillsammans. Får du berätta om, inte vem som har gjort vilka fel, men liksom vilken sorts fel svenskar kan göra i den här miljön. Så jag tycker det var ett sätt att tackla det hela. Det var inte så mycket jag fick fram som jag hade hoppats, men i alla fall, jag tror man ska vara väldigt lyhörd. Jag tror att det inte alldeles bara skämt det här som den här Cedro själv säger om skillnader. För att vi har haft en incident på min arbetsplats där man visste att det var någon viss eller en person av 3 som hade gjort någonting som var dåligt, och man försökte få fram det. Och då lärde jag mig att nej, men detta är en miljö där folk verkligen kan blåneka totalt. Även när man är i en svensk situation skulle försöka lösa någon sorts konflikt och komma överens och komma ur. Men detta var ett ställe där folk snarare hade en benägenhet att fullständigt blåneka, även om alla förstod att vederbörande hade fel. Jag säger inte... Jag säger bara att det är en kulturskillnad, det är inte egentligen någon kritik. Då. Men jag tycker att man ska vara uppmärksam på den här typen av skillnader, och jag är intresserad av sånt. Jag tror det direkt här till hela historien att man alltid har fått lära sig att det finns en överhöghet som är komplett, och man törs inte på något sätt. Alltså jag tror det är samma problem i Indien. Den indianska möjligheten att fortfarande bilda trygga grupper. För att bestraffningen, alltså jag kan jämföra med Sovjetsamhället där alla privata initiativ bestraffas så stenhårt.
vi har ute på tinkerna, vi har ute överallt, att man slår ju hårt, så att den som inte är där som heter vad jag, det är liksom du röker en hand eller en annan. Just jag tror att det är så in vävt, om vi tänker det 500 år, om vi tittar på Rigo Märta med en tjo som fick sitt 500 år efter övningen börjat. Alla de 500 år och en indiankultur som inte kanske heller var gullig tidigare och den etnisk, kanske inte etniskt uppdelat men stamuppdelad också lite som ett Jugoslavien i under århundraden tidigare. Att lita på någon tror jag är väldigt svårt och det har ju hela tiden brutits ner av den beslutande. Ja, nej, men det är intressant och i det här tillfället när jag hade ett problem, egentligen handlade om tre personer om man visste att det var en av dem som hade gjort någonting som inte var så bra, då frågade jag den guatemalanska advokat som vi hade vad han skulle rekommendera mig och han sa, ja men det är enkelt, avskeda alla tre. Och jag sa att det är fullständigt omöjligt, det går inte för mig som svensk liksom, för det två av dem måste vara oskyldiga. Men det var liksom den advokatens rekommendation och det chockerade mig, men var ett utslag av ett annat samhälle. Men som sagt, framförallt så vill jag att det här ska vara just en liten hyllning till de tidiga svenskarna. Jag tycker de har varit med om mycket. Här finns, om jag hinner ta ett litet citat av en av de mera som kuriosa. Nu innan ni går hem tror jag att jag måste läsa vad en av de här svenskarna sa. Det var Björn Palm och det var alltså då strax före 1930. Han berättar i sina memoarer om någon konstig frukt som uppenbart var helt okänd för en svensk publik vid den tiden i alla fall. Han skriver att den är inte unik för Guatemala, men för inget annat folk betyder den så mycket som här. Med 20% fettämnen är den närande och dessutom väldigt välsmakande. Man klyver den i två delar, tar bort en kärna, äter fruktköttet antingen med salt eller också, och nu blir det spännande, eller också häller man starkt kaffe plus socker i hålet och äter innehållet som en sorts gömmen glass. Men mer raffinerat blir det, säger han, att byta ut kaffet och sockret mot portvin och successivt låta portvinet blandas med fruktköttet allt eftersom man äter. Och så lugnar han läsaren med att detta får inte anses vara någon otillbörlig gourmandise, eftersom många främmande tropiska frukter inklusive bananen ofta avnjuts med något främmande smakämne. Och det här är ju säkert ett orättvist förbisett recept för hur vi ska äta vår avokado, för det är förstås den. Så att nu kan vi gå hem och hälla portvin i våra avokado här. Ja, det måste man göra. Mamma. Får jag fråga, de du har berättat om, det är män allihop. Jag har undrat det också. Jag har velat tro det och bara inte hittat inte det, att jag har gjort någon gallring över det. De som stannade i Guatemala, Axel Pira till exempel, hittade sin hustru där ute. Ja, helt enkelt, det var egentligen inga, jag menar den här Juanita, hon föddes ju där ute och sådär, så att de, jag skulle så gärna ta med, men jag är inte medveten om någon som tillhör de här tidiga decennierna. Är det inte någon könshögfärd som någon skulle ha sagt här? Inga mer. En ytterligare kommentar. Det är på 17-tal när alla botanister, biologer, finns inga sådana som fastnade
det fanns ju några Linné avkällningar kan man säga som gjorde rätt mycket åt det hållet. Mm. Var det inga som har Guatemala? Inte vad jag vet, och ändå finns det en Linnébyst i botaniska trädgården där. Som inte många känner till. Hela trädgården är nästan en hemlighet, men en Linnébyst. Men